Se gå i stor fin kveita. Fast på. Så stor den. Ja. Kör du där på, det är ju mig en gång. Du där. Och dig. Så var ju lagom. Den var väl lagom stor den? Det var ju lagom, det var ju fin kvitt. Och en 8-9. Det var skönt. Det blir satsvigt.